Jag har det väldigt bra. Jag blev pappa för första gången i mitt liv för 3 månader sedan ungefär. Det är rätt svårt. Ja, tack så mycket. Tack. Ja, jag är väldigt glad. Ja, det är det roligaste som har hänt faktiskt. Ja, det är en väldigt intressant grej tycker jag när man säger till folk att man ska ha barn. Det är många som frågar väldigt personliga frågor. Många som frågar sig, vad är det planerat? Ja, men det var det ju, men det har ju inte jag någon lust att liksom gå in på. Så till och med min mamma sa så, vad är det planerat? Vad ska jag svara? Så, nej, mamma, alltså vet du vad, jag hade tänkt dra mig ur, va? Men hon hostade så jag hoppade till. Här står vi nu. Det var en väldigt fin förlossning. Jag tycker det är intressant, alltså här i Sverige, här är det inte tillåtet med sådana här undervattensfödslar. Vi har en kompis som bor i England och hon har fött barn alltså under vatten. För de kan ju simma, de ligger i vatten i magen. Så hon har liksom suttit i en bassäng och så fött ute under vattnet. Och så har det varit jättebra. Och så att de andra badgästerna hade blivit lite störda. Upp på bassängen, ungar! Mamma, titta, det är en manet! Nej, det är moderkakan! Det är många äckliga saker med bebisar. De är söta, alltså bebisbajs, det är en klass för sig själv. Det är knallgult, med små hårda korn. Det ser ut som skånsk senap. Men det smakar helt annorlunda. Man blir så besviken. Vi fick en liten flicka. Jag hade så många fina namn som jag aldrig fick igenom. Som Duga. Har inte det varit fint? Så kan man gå igenom hela resten av livet och säga, åh, här har vi en tjej som heter Duga. Om det hade blivit en kille så kunde han heta Målsman. Nämligen så när han blir stor och ska fylla i blanketter där det står sådär, målsmans underskrift. Ja, det är ju jag, målsman. Jag är lite orolig nu, för både jag och min tjej, vi kommer från Skåne, men vi bor i Stockholm. Så då tänkte jag, nej men gud, då kommer mitt barn att prata stockholmska ju. Så blir det ju. Det kommer bli jättemärkligt. Nej, men jag är så rädd att hennes första ord ska bli så här, latte! Nej, vi har köffe. Om det är något du vill ha. Men det är dags att mogna. Det är det största ögonblicket i varje människas liv. Så särskilt när hon precis hade kommit ut. Det verkligen slog mig det där att allt hon ser nu, ser hon för första gången. Vet du, hon har slutat skrika liksom och lugna ner sig och bara låg och tittade och sådär liksom. Då såg hon titta mig rakt i ögonen. Så det var precis som hon tänkte så här, men vem är du? Jag tänkte jag måste göra ett bra första intryck. Så jag tittade tillbaka och så sa jag, I am your father. Tack ska ni ha!